Ah! Ah, nej! Fan! Felicia Johansson! Nej. Felicia! Kolla, hon luktar asgott. Det luktar väldigt fräscht. Felicia, ditt jävla äckel, du måste fan duscha. Det tog jag nu. Ey brorsan, jag tycker du ska gå ner. Alltså jag kan inte gå in så här på lektionen. Nej, det kan du inte. Jo, gör det snälla! Tänk vad han säger, gör det! Jo, man kommer slakta mig. Spring det här! Alltså brorsan, snälla gå in så till skolan. Säg till Jomma, jag måste gå hem. Jag gör det, jag snälla! Antingen väljer du att jag sitter här eller så får jag gå hem. Fucking frånvaro. Fy fan vad det luktar! Men jag bryr sig så. Det var inne. Jag känner. Okej brorsan, får vi gå? Åh shit, vad kallt det är. Let's go, sexy mamma. Fan vad äckligt.